Hej allihopa! Alltså, nu är det jag som är själv här i studion. De andra har inte kommit. För vad slarvigt av dem egentligen. Jag är alltid i tid. Alltid. Oj, vad är det här? Åh nej! Åh just det! Vet ni vad det är? Idag är det faktiskt, idag. Det är faktiskt nu som det är tredje advent. Och nästa söndag, då blir det fjärde advent. Men alltså jag måste ha hjälp, för barn får inte för att jag är ett barn, men superhjältar får inte tända ljus själv. Hallå, hjälp! Och ta upp det här ljuset som jag tappade också. En, två, putta detta lite sådär. Tre ljus alltså, det är häftigt att det är tredje advent. Men alltså jag undrar så vart Prosit och Panik är. De kan aldrig vara i tid. Aldrig. Santa Lucia. Hallå. Ljusklara hägring och ställa era ljus. Det är väldigt roligt. Hallå, vad sysslar ni med egentligen? Alltså Python, vi har världens coolaste grej. Ja, vi har sett som de andra gör de där. Människor. Ja. Människorna? Ja. Okej. Alltså grejen är så här. En gång om året så klär de ut sig. De tar på sig massa konstiga saker. Vi valde glitter då. Och så vita linnen. Men man kan också välja en strut om man vill på huvudet. Vänta lite. En strut. Som typ är en glasstrut. Rån. Ja, typ. Och sen konstiga människor med. Det är inte att äta. Nej, alltså den jag har med. Tråkigt, okej. Men sen då så kan man även ha en pepparkaka. Va? En pepparkaka? Det är så gott! Alltså jag älskar pepparkakor! Ja, i varje fall. Den här konstiga grejen då, den kallas för... Du får säga. Jag har glömt. Kom inte på det. Jo. Lucia. Ja, just det. Vänta lite. Som vi testar att vara Lucia. Fia? Att vara Fia? Ja. Vi har gått Lucia-tåg. En Tia-tåg? Eller va? Men, Python, du fattar ju inte. Alltså, kolla, jag fattar, jag fattar allt. Grejen är så här, att egentligen så ska en vara Lucia. Uh-huh. Ja, och då ska den ha såna här ljus i håret. Men ingen av oss vågade det. Nej, så vi fick vara Tärnor. Glittertjejer. Okej, då kan jag väl kalla er för testpatrullen. Ja. Vad ger ni det för poäng då för att vara en Tia-Fia? Okej. Eller hette det Tia Fia? Ja. Nej, Lucia var det visst. Lucia, ja. Okej. Okay. Okej. Jag ger det... 4. 5. 5. 5. 5 planeter. Ja. Av... 5. 7. Oj! 5 av 7 planeter! Okej. Okay. Wow! Okej, men jag vill också... har ni något glitter till mig? Ja. Oh, Yay! Wow! Fy, vad snyggt! Ska vi gå och lussa i universum då? Ja! Och planeterna. Men jag tror vi får blåsa ut ljusen först innan vi lämnar det här. Okej. Okej. 1, 2, 3.